Jag heter Anders Assarsson, är pensionär sedan 6 år tillbaka. Har jobbat i kommunen i många år med miljöfrågor som renhållningschef bland annat. Jag har som sagt varit engagerad i miljöfrågor så länge jag minns. Sen har jag jobbat med miljöfrågorna på olika sätt i mitt yrke. Nu i Naturskyddsföreningen. Jag tycker det är viktigt att sprida kunskap om att det sättet som vi lever nu är inte hållbart i längden. Vi måste ändra på det. Och det innebär inte att vi måste gå tillbaka till medeltiden i vårt sätt att leva. Men vi måste ta hänsyn till de begränsningar som finns i tillvaron. Det gör vi inte idag, tyvärr. Jag tycker att man ska rösta på mig därför att jag har jobbat med de här frågorna i hela mitt vuxna liv och gjort ganska stora insatser för att rädda och värna miljön.